Hej allihopa! Idag ska vi fortsätta med våran handbok för Superhjältar adventkalender. Eftersom vi var upptagen och bortres under helgen så det blir 18 till 21 som vi ska öppna idag. Visa 18, assistenten. Vänta, vad är den? Vad är det för? Det här är nog... Visa... Vad är det för? Jag tror att man ska bygga ihop det här till något. Va? Jag vet tyvärr inte vad det är, men... Ska du ta sönder den eller? Ta sönder? Nej, det gör jag inte. Men, vad gör du då? Man ska bygga ihop något. Säg. Ja. Jag tror det här ska bli en julkula. Jag tror det. Och ett tips är att man ska ha någonting smalt för att kunna få ut det. Så... Och hämta penna annars. Nej. Så. Och sen ska man sätta ihop den. Så här ska det nog se ut. Ja, jag tror att det här ska bli en julkula. Visa, var kommer den? Håll det. Okej, sen man snöre i de där hålen hänger. Ja, det är nog därför det är... Det var nummer 18 där, okej. Nu fortsätter vi med 19. Vad har vi 19? Där. Ett pussel. Ja, låt den vara. Bara inte ta ut. Så ser du ut elfanpussel. Nu kan du ta ut den. Tjugo. Där uppe. En målarbok fick vi. Säkert 14 sidor också. Okej, nu visa innehåll. Ja, det var bilder som du ska måla. Eftersom jag aldrig sett det här tecknet så har jag ingen aning om den. Vet inte. Fjorton sidor som vanligt. Ja, nu sista luckan. Idag är måndag 21 december 2020. Träna superkrafter heter själva boken. Ja. Fjortonna, samma. Ja. Okej. Då var det klart då för ja. Handboken. Super. Handboken superhjältar. Okej, det var allt. Tack för att ni kollade.